Han är inne någonstans, jag vet inte var. Hans polare och husen uppe. De kommer nu. En till, vart fan? Nu, King Vibe. Ja, det är lugnt, men jag har det lugnt. Vänta, jag startar nu i Wien. Ska vi se. Nej, ingen på 15 eller så. What? Jag ser dem där. Jag är kört. Into the new safe zone. Gas is closing in. Jag fick dem allihopa.